Vi ska här titta närmare på Europas resultatflik. I Europas resultatflik ser du resultatet för de beräkningar som görs i Europa. Du väljer vilken typ av resultat du vill se med hjälp av de inre flikarna. Täckningsgrad, styrkeuppbyggnad och körtider. Observera att det resultat som visas är för den senaste beräkningen av körtider. För att veta att resultatet görs på rätt beräkningar bör du först ha sparat alla dina ändringar. Det görs via Ropas programikon genom att klicka på Spara. Du måste också se till att du har klickat på knappen Beräkna körtider. När du har sparat och beräknat körtider vet du att det är rätt beräkningar som görs i Europa. I den första fliken ser du täckningsgrad. I den andra fliken ser du styrkeuppbyggnad. Och i den tredje fliken ser du körtider. Du kan se körtider för första enhet eller full styrka.